Det vart ju klockrent nu. Bra ljus, ingen vind. Vi är någon mil utanför Falun på Froggans compound. Det är riktigt pepp nu, alla laddade. Måste kolla flödet, jävligt viktigt i den här branschen. Vinkel men fast lite högre upp kanske. Eller är det så du tänker? Ligga lite så man får snett upp det. Nej, jag tänker den här vinkeln för då kommer den ligga här. Då kör vi! Yes.